Ja, jag ska börja med ett ord till herr Österström. Jag tror det är alldeles onödigt att uppmana socialdemokraterna att förstå att en arbetslöshetsförsäkring inte klarar hela arbetslöshetsfrågan. Vi har aldrig tänkt oss annat än att arbetslöshetsförsäkringen ska vara till för den relativt kortvariga arbetslöshet som man överhuvudtaget inte kan komma ifrån. För den långvariga krisarbetslösheten har vi alltid menat att man måste försöka att mildra eller övervinna kriserna. Men om den saken har, så vitt jag förstår, ingen enda av de borgerliga talarna ikväll yttrat sig. Herr Österströms förklaring från frisinnat håll att man vid en senare tidpunkt är villig att göra en undersökning om arbetslöshetsförsäkringen, den får jag naturligtvis med tacksamhet notera. Men jag måste erkänna att den ganska mycket, trots de goda skäl för uppskov som han anser sig kunna ha, den ganska mycket strider emot de metoder som man ifrån både frisinnat och borgerligt håll förresten har tyckt vara tillämpliga när det gällt att i en svår situation hjälpa till exempel jordbrukare.